Jag vill schemalägga ett möte i Zoom-programmet och då klickar jag på den blåa Schedule-knappen. Jag skriver ett namn för det mötet som komma skall och väljer då datum när det ska ske. Klockan 10. Det ska vara en timme. Den tiden då jag sätter in för hur länge mötet ska vara, det är inte så att Zoom stänger ner mötet efter att den tiden har gått, utan det är för att visa för dig själv hur lång tid du har avsatt för just det här mötet. Jag vill inte använda mitt personliga mötesid, utan jag vill att den genererar en slumpmässig länk som jag bara använder en gång. Jag ska inte gå in på något av de andra, utan man kan titta här nere på Calendar. Och om du har en koppling till Outlook så kan du få upp så att du direkt går över till en mötesinbjudan där du kan skicka ett mail med inbjudan till mötet. Det funkar också med Google Calendar eller med andra, och då är det så om du klickar i den att du får en text med inbjudan som du kan kopiera. Jag ska testa det här med Outlook och då trycker jag på Save. Och då tar den en liten stund för den att fundera. Och då har jag fått upp det här mötet som en inbjudan i Outlook med den här standardtexten. Vill man göra det lite enklare så kan man ta bort lite information. Det är egentligen den här adressen som är den som man klickar på för att gå in i mötet för dina deltagare. Så här kan jag skicka till vissa personer och sen så kommer den då också att schemalägga det i min egen kalender efter det datum och tid som jag har satt. Om jag inte vill göra det så kan jag bara stänga och inte spara ändringarna. Om jag då behöver hitta tillbaka till det här rummet och kunna starta det och veta vad det är för länk, då hittar jag under Meetings. Så ligger alla möten som är kommande i kronologisk ordning. Och här har jag ju det tisdagsmötet som jag har schemalagt. Och vill jag få fram länken till mötet så finns det under Show Meeting Invitation. Då kan jag kopiera den här länken och skicka då till de deltagare som jag vill ska delta. Och för att starta mötet så finns det en startknapp för mig. Deltagarna går in genom att klicka på den länken som du skickar till dem. Men du startar mötet genom att klicka på start. Då kan du vara säker på att du också blir värd i ditt eget möte.